Sådär, jag ska derivera det här så får jag då en prim t. Och Derivatan på e upphöjt till t, variabeln här är ju t så det händer ingenting utan det blir e upphöjt till t där. Och här, är minus e upphöjt till minus t det kan jag tänka så här då minus 1 gånger t. Så det här minus 1. Här, det kommer ner före så det blir minus minus 1 som då blir plus 1 ett. och ettan brukar man inte skriva ut utan det blir så här plus e upphöjt till minus t.